Vi kemister, vi är ofta intresserade av att veta hur mycket som går åt i en viss reaktion, eller hur mycket som bildas. Det kan man vilja veta för att man vill kunna räkna ut till exempel hur mycket koldioxid som bildas när man förbränner en tank bensin. Eller man kan till och med beräkna den kemiska formeln för ett ämne. Du ska få se hur det går till! För att lära sig det, måste vi börja med ett riktigt klassiskt exempel, nämligen hur väte reagerar med syre och bildar vatten. Vi börjar med att skriva en ordformel. Vätgas plus syrgas blir vatten. Den kemiska formen för det här har du redan sett flera gånger. Två vätemolekyler plus en syremolekyl blir till två vattenmolekyler. Det vi ska titta extra noga på nu är varför det blir så här, att det är just två vätemolekyler som reagerar, och att det bildas två vattenmolekyler för det är det som är stökiometri, nämligen att man tittar på mängdförhållanden mellan de olika ämnena i kemiska reaktioner. Nu skriver du i dina anteckningar också ”Varför balanseras reaktionen?”. Men nu blir det först lite animeringar, så häng med här bara ett tag och se vad som bildas när vätgas reagerar med syrgas. Här har vi först en vätemolekyl, H2. Med vätgas är det ju så att i vätgasmolekylen hänger vätatomerna ihop 2 och 2. Varför det är så kollade vi på i videogenomgången om kovalent bindning. Så lägger vi till en syremolekyl, O2, till det här också. Syremolekylen är ju också på det sättet att det är två syreatomer som hänger ihop så här. Nu får de reagera med varandra. Utav de atomerna som jag ritade upp, så bildas det en vattenmolekyl och ja, vadå? Kommer du ihåg i ordformen att när reaktionen inträffar, så bildas det bara vatten i reaktionen? Inte någon ensam syratom på det här sättet. Den här syratomen försvinner inte bara i tomma intet. Därför måste vi sätta till två väteatomer här så att vi kan se att det bara bildas vatten, fast det bildas alltså två vattenmolekyler. Det betyder att från början måste det finnas två vätemolekyler också, som reagerar med syret och bildar två vattenmolekyler. Allt samman som är på vänster sida om reaktionspilen måste reagera och bilda allt som finns på höger sidan. Ingenting försvinner eller dyker plötsligt upp, utan allt är kvar. Vi får då den färdigbalanserade formeln 2H2 plus O2 blir 2H2O. Det här skriver du nu av, och lägger till den här kommentaren. Massan bevaras, inga atomer försvinner eller nybildas vid reaktionen. Så vad säger oss egentligen den här reaktionsformen? Vi skriver upp den igen. 2H2 plus O2 blir 2H2O. Jo, den säger så här att det krävs två vätemolekyler och en syremolekyl för att bilda två vattenmolekyler. Vi kan också uttrycka det så här att det krävs dubbelt så många vätemolekyler som syremolekyler för att allt ska omvandlas till vatten. Det kan vi uttrycka lite matematiskt med ett mängdförhållande också, vi säger att substansmängden vätgas förhåller sig till substansmängden syrgas och vatten som 2–1–2. till till Det där ska vi ta och utnyttja lite grann. Vi skriver en stor, härlig tabell, där vi sätter reaktionsformeln i tabellhuvudet på det här sättet. Det reaktionsformeln säger är ju att om vi har två molekyler vätgas, så reagerar de med en molekyl syrgas och bildar två molekyler vatten. Men reaktionsformen berättar ju som jag sa också om mängdförhållandet i reaktionen. Det betyder att om det istället är två par vätemolekyler som reagerar, så gör de det med ett par syremolekyler och det bildas två par vattenmolekyler. Vi kan föra samma resonemang med dussin istället. Om två dussin vätemolekyler reagerar, så behövs det ett dussin syremolekyler för att det ska bildas två dussin vattenmolekyler. Men om vi istället har fyra dussin vätemolekyler, hur många dussin syremolekyler behövs det då? Ja, mängdförhållandet i reaktionen säger oss ju att antalet syremolekyler måste vara hälften så stort som antalet vätemolekyler. Därför behöver vi hälften av fyra, alltså två dussin syremolekyler. Och mängdförhållandet säger oss också att antalet vattenmolekyler som bildas är lika stort som antalet vätemolekyler som reagerar Alltså bildas det fyra dussin vattenmolekyler. Då kan vi förstås använda oss av favoritenheten mol också. Mol, det är ju bara ett antal, ungefär som dussin eller par. Så om vi har två mol vätemolekyler, behövs det en mol syremolekyler för att det ska bildas två mol vattenmolekyler. Men hur gör vi då om vi till exempel bara har en mol väte? Ja. Mängdförhållandet i reaktionen är fortfarande sådant att antalet syremolekyler måste vara hälften så stort som antalet vätemolekyler. Om vi bara har en mol väte, måste vi ha 0,5 mol syre, och så bildas det då en mol vatten. Sista beräkningen nu då, i den här tabellen i alla fall. Om vi har 2,50 mol väte, hur mycket syre behövs då? Ja, vi behöver ju hälften av det, det vill säga 1,25 mol syre – och så bildas det 2,50 mol vatten. Nu ska vi ta och räkna på lite massor också. Samma reaktion, 2H2 plus O2 blir 2H2O. Och så säger vi att vi har en mol vätgas som får reagera med en halv mol syrgas och bilda en mol vatten. Nu ska jag använda mig av det här sambandet för att räkna ut massan på allt det som reagerar, det vill säga massan är lika med molmassan gånger substansmängden. Molmassan för vätgas, H2, är lika med 2,016 g per mol. Multiplicerar vi det med substansmängden elmol mol, får vi att vätet i den här reaktionen väger 2,016 gram. Molmassan för syre, O2, är 32,0 gram per mol, och multiplicerat med 0,5 mol får vi fram att syret som reagerar väger 16,0 gram. Vi tittar också på hur mycket en mol vatten väger. Molmassan för vatten kan jag räkna ut till 18,016 g per mol, och har vi precis en mol av det, så väger det 18,016 g. Vi skriver rent med massorna här längst ner i tabellen. Ser du nu att massan av det som reagerar är 18,016 g, exakt lika mycket som massan av produkten, det vill säga vatten? Det är det som menas med att massan bevaras i en reaktion. Då måste vi ta ett exempel till på det. Vi tittar på förbränning av metan, CH4, och vad som händer i den reaktionen. Innan vi kan göra några beräkningar måste vi veta några saker, nämligen vad som reagerar och vad som bildas. sen måste vi knoppa ihop en liten reaktionsformel också. Först, vad som reagerar. vi har ju metan, CH4, och att det är en förbränning betyder att den reagerar med syre, O2. Men vad är det då som bildas? Jo, vid förbränning av kolväten, som metan, och kolhydrater, som socker, så bildas det alltid koldioxid och vatten. Det är lika bra att du tar och skriver upp det också! Vi tar och skriver upp en liten ordformel för det där också. Metan plus syrgas blir koldioxid plus vatten. Och så översätter vi det till kemiska också, det vill säga en reaktionsformel. Vi har metan, vi har syrgas, vi har koldioxid och vi har vatten. Frågan är nu hur många metanmolekyler och syremolekyler som reagerar, och hur många koldioxid och vattenmolekyler som bildas. Om du tittar i reaktionsformeln, så ser du att vi har fyra väteatomer i metanmolekylen här. Men till höger om reaktionspilen ser du att det bara finns två väteatomer i den här vattenmolekylen. Kom ihåg att massan bevaras! Inga atomer försvinner eller nybildas i reaktionen. Därför måste vi knö in en 2 här, som koefficient, som berättar för oss att det bildas två vattenmolekyler i reaktionen. Nu tittar vi på syratomen också. Till höger om reaktionspilen har jag två syratomer i koldioxiden och två till i de båda vattenmolekylerna, sammanlagt fyra stycken. Men till vänster har jag ju bara två syratomer i form av en syremolekyl. För att det ska gå jämnt upp måste jag sätta in en koefficient här framför syrgasen också, jag knör in en tvåa framför syret här, så jag har fyra syratomer på vänster sida och två plus två syratomer till höger också. Jag tar och gör en liten animering av det där också, så att du kan se tydligare vad det är som händer, vad som reagerar och vad som bildas. Vi börjar alltså med en metanmolekyl här och två syremolekyler här. Det är ju det, det här 2O2 betyder, att vi har två syremolekyler. Titta nu noga när jag gör animeringen, att ingenting försvinner eller nybildas – alla atomerna är kvar efter reaktionen. Det bildas en koldioxidmolekyl och två vattenmolekyler. På det här kan vi nu skriva upp ett mängdförhållande som vi ska utnyttja. Substansmängden metan förhåller sig till substansmängden syrgas, koldioxid och vatten som 1–2–1–2. till två till, till Tabelldags! I tabellhuvudet skriver du reaktionsformeln precis som innan. CH4 plus 2O2 blir CO2 plus 2H2O. Och om vi har en enda metanmolekyl, så betyder det att den måste reagera med två syremolekyler för att bilda en koldioxidmolekyl och två vattenmolekyler. Om vi gör samma operation som med väte, syre och vatten tidigare, så kan vi konstatera att om vi har ett par metanmolekyler, så behövs det två par syremolekyler för att det ska bildas ett par koldioxidmolekyler och två par vattenmolekyler. Och förstås, om vi har ett dussin metanmolekyler, så behövs det två dussin syremolekyler för att bilda ett dussin koldioxidmolekyler och två dussin vattenmolekyler. Fram med favoritenheten mol också, alltså 6,022 6,022·1023 stycken metanmolekyler. Om vi har en mol metanmolekyler, så behövs det två mol syremolekyler. Och så bildas det en mol koldioxidmolekyler och två mol vattenmolekyler. Vad händer då om vi har till exempel 3,45 mol metan? Ja, mängdförhållandet säger oss ju att substansmängden syre ska vara dubbelt så stor som substansmängden metan. Det behövs alltså då 6,90 mol syrgas. Hur mycket koldioxid bildas? Jo, mängdförhållandet säger oss att den substansmängd koldioxid som bildas ska vara lika stor som substansmängden metan, alltså 3,45 mol. Och substansmängden vatten blir dubbelt så stor som det, alltså 6,90 mol. Låt oss göra en liten beräkning på det där också! Vi skriver upp reaktionsformeln i tabellhuvudet igen, och så ska vi beräkna vad som händer när en mol metan får reagera med två mol syrgas. Jag använder mig återigen av sambandet massan är lika med molmassan gånger substansmängden för att kunna räkna ut massan på de olika ämnena i reaktionen. Med hjälp av molmassorna i mitt periodiska system beräknar jag nu massan på det som reagerar. Molmassan för metan är ungefär 16 gram per mol, och multiplicerat med substansmängden en mol får jag att det är 16 gram metan som reagerar. Ja, nu avrundar jag lite för att få plats i tabellen. Molmassan för syrgas är cirka 32 gram per mol. Nu har jag ju två mol syremolekyler, så den totala massan syre som reagerar blir 64 gram. Vi tittar också på koldioxiden. Med hjälp av periodiska systemets molmassor beräknar jag molmassan för koldioxid till ungefär 44 gram per mol. Det bildas en mol koldioxid, så den totala massan koldioxid blir 44 gram per mol gånger 1 mol är lika med 44 gram. För vattnet gäller nu att molmassan för vatten är cirka 18 gram per mol. Eftersom det bildas 2 mol vatten multiplicerar jag 18 gram per mol med 2 mol och får att det bildas 36 gram vatten. Vi skriver rent med massorna här nere, så ska vi ta och jämföra dem lite. Ser du här, att massan av det som reagerar är 80 gram. Och massan av det som bildas är också lika med 80 gram. Massan bevaras alltså i reaktionen. Så är det alltid i en kemisk reaktion. Massan bevaras. Inga atomer försvinner eller nybildas vid reaktionen.